Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi göra ett test på Beauty Blenders Foundation. Det här är alltså Beauty Blenders Bounce Liquid Whip Long Wear Foundation. Och jag vet att den här inte är speciellt ny, men jag vill testa den här forever. Och nu är det dags. Och jag tänkte då att vi skulle göra ett första intryck och wear test. Jag kommer alltså på den här under hela dagen idag. Klockan är inte jättetidigt, klockan är faktiskt 11 redan. Men jag ska åka till jobbet sen och jag tänkte att jag skulle ha den här på mig hela dagen, så får ni se hur den ser ut. Det här är, jag läser från kartongen, en weightless buildable whipped liquid that can be layered from medium to maximum coverage. Så det här är alltså en medium till fulltäckande foundation som har ett... den ska knappt kännas på huden då. Den är full coverage, velvetin finish. Den är alltså lite så här soft matt tror jag, vilket jag tycker om. Den blir inte riktigt matt, men inte heller riktigt glowy liksom. Den har också massa hyaluronic acid och andra antioxidanter i sig. Det är en 30 ml grej. Den är inte jättebillig. Jag kommer inte ihåg exakt nu vad den kostar. Den kostar lite olika också på Åhléns, Kicks etc. Men jag länkar här nere och jag gör också en reklamlänk om ni blir sugna på den här. Men det här är alltså Beauty Blenders första och enda foundation. Jag har den här i färgen Blend 1.30. Nu ska vi se här. Jag tog ut den igår bara för att se hur den ser ut. Men alltså, nu ska vi se. Den kommer i kartong, den slänger vi iväg. Och kartong, och kartong. Det här är alltså själva foundationen då. Och för er som inte har sett den här innan, så är det här tanken då att foundationen kommer ut här. Så är tanken att man ska ta en beautyblender här då. Jag tror att färgen är ganska bra. Hoppas det i alla fall eftersom jag ska åka och jobba då. Men jag är taggad. Den ser alltså ut så här. Den har en press här uppe då. Den har också ett lås här. Som gör att man kan, så att foundationen, så att man inte råkar komma åt den här knappen. Nu ska vi se, där var den låst då. Så det här är alltså i alla fall det. Den kommer annars i en glasförpackning och sen är den här plastytan då. Och tanken är då att man ska bouncea sin beautyblender här och sen på ansiktet. Det är också vad jag ska göra. Jag kan också säga det att jag har tagit fram en helt ny beautyblender för det här tillfället. Och det här är Beauty Blenders lila. Jag vet inte, det här är någonting med gemstones. Jag kommer inte ihåg exakt vad den här hette. Nej. Jag vet inte, det är i alla fall, jo, Beauty Blender Amethyst Makeup Sponge. Jag älskar ju verkligen Beauty Blenders foundation svampar. Det finns en anledning till varför Beauty Blender är så himla välkända. Det är de som verkligen fick såna här sminksvampar att blow up. De flesta märkena har en variant. Min andra favorit, eller min nuvarande favorit, är ju Makeup Stores variant. Lika mjuk, allting lika följsam. Men det finns många bra på marknaden. Men som sagt, det finns en anledning till varför Beauty Blender är bäst säljare. För att den är ju skitbra. Så, jag har en lila. Jag har aldrig använt en lila innan. Men det känns precis som en vanlig rosa liten Beauty Blender. Så den kommer jag använda tillsammans med den här foundationen då. Jag hoppas som sagt att den här färgen är bra. Men vi får väl se helt enkelt hur den känns. Så jag tänker, alltså, jag tror verkligen att färgen är bra. Jag valde lite mellan några olika, men det är bra. Så jag låser upp den då på sidan. Så ska vi se här. Den är ju ny, så att jag förväntar mig att det ska vara lite... ska vi se. Kolla. Okej. Okay. Det ser ut som att färgen skulle kunna vara bra. Sen kommer jag då att applicera med den här svampen. Ska jag se här nu då hur den känns, hörni. För det första kan jag säga att jag tycker att den är väldigt, väldigt matt. Alltså den sprider sig inte så himla fint. Alltså, eller jo, fint, men den är inte så, ja. Ah, den sprider sig inte supersmidigt. Nu ska vi se här. Färgen är kanonbra. Jag hoppas inte att den oxiderar, då kommer den vara för mörk. Det här är också den varma färgen. Alltså det är en varm underton, så den är ganska gul. Spontant, jag tar inte super mycket, men jag har ändå tagit en hel del. Då är det, ja, men alltså det är en medium täckning ungefär. Jag skulle säga att jag förstår varför den är buildable coverage. För att den verkar ju verkligen lägga sig fint. Jag kan tänka mig att den lägger sig väldigt fint överlag. Jag lägger det i halva ansiktet. Så får vi se hur det ser ut vid varandra. Eller mot, ja, men halva sidan mot den halva sidan. Jag måste säga att jag gillar den här, att den sprutar ut. Jag måste säga det alltså. Alla har ju verkligen inte gillat förpackningen. Kan man ju verkligen säga. Det har ju varit delade meningar det här året, typ som den här har varit ute. Men jag måste säga att det känns väldigt lovande. Jag blev ännu mer taggad på den här foundationen för att Josefin på Josefins smink, hon hade den här, pratade gott om den här. Eller var det inte Josefin? Var det Angelica? Nej, jag är rätt säker på att det var Josefin som pratade mycket gott om den här.
Jag lägger nästan hela vägen upp under ögat, men jag kommer använda en concealer sen. Men färgen ser som sagt bra ut. Vet ni vad den här påminner mig väldigt mycket om? Den påminner mig väldigt mycket om Huda Beauty Foundation. Förutom då att den här inte doftar någonting och den är inte riktigt lika högt täckande. Då ska vi se här nu då. Nu har jag gjort halva ansiktet. Så här är alltså skillnaden. Färgen ser bra ut. Den ser inte kakig ut på något sätt. Väldigt hög täckning. Oj, ni kanske vill se också. Ja. Det här ser mycket lovande ut. Jag tycker dock att den är matt. Det stod ju dock att det var velvetin finish. Det kanske är en velvet finish. Det är inte samma sak som satin kanske. Det här soft matta. Men oavsett så ser den väldigt väldigt matt ut. Det är okej. Jag har inga problem att gå in med egen glans. Eller så. Efteråt. Eller tillsammans då. Den känns inte stram eller torr eller tjock på huden. Kaka på något sätt och vis. Så vi får se. Men jag applicerar den i hela ansiktet. Gud, jag gillade verkligen den här svampen. Jag tror att den är lite mer fast än den originalet faktiskt. Men jag vet inte. Det bara, jag kanske bara inbillar mig. Men jag applicerar i hela ansiktet och så får vi se hur den ser ut på. Okej, nu har jag då applicerat hela basen. För det första så känns den väldigt matt eller väldigt mjuk på huden. Så jag tror inte att jag behöver sätta den speciellt mycket i ansiktet. Alltså om alls, ärligt talat. Jag tror inte heller att jag kommer att göra det. Utan jag kommer lägga lite concealer och sen kommer jag sätta concealern. Men jag tror inte att jag kommer sätta ansiktet speciellt mycket. För den känns väldigt nertorkad liksom. Vilket är bra. Typ så här blir det lite messy då. Då får jag ta en liten sån här wipe typ och torka av det som har blivit över liksom. Egentligen inget konstigt. Jag gör ju samma sak på handen. Det är bara det att jag får lite stress över att jag som inte är en så renlig person tänkte säga, jag får lite stress över att jag måste torka av den här. Och här blir det skit utan jag inte riktigt kommer åt. Jag tror inte att jag realistiskt kommer torka ut den med en tops varje gång. Jag kommer inte ens åt överallt. Så lite stressig över förpackningen. Men det kan också bara vara en vanlig grej, ärligt talat. Men om jag tittar och tänker på foundationen bara. Jag tar och zoomar in er lite så ni ser hur det ser ut. Jag tycker inte att det ser kakigt ut, hur den ser väldigt väldigt fin ut. Den har en väldigt fin finish. Jag ser lite lite torr ut runt munnen. Notera att jag precis har haft ett litet skov med mina eksem så att jag är väldigt torr på läpparna. Jag har också varit lite småförkyld så jag är lite småtorr runt näsan. Varit lite halvdålig på att exfoliera liksom. Men överlag så ser det väldigt väldigt fint ut tycker jag. Inga större konstigheter måste jag säga. Så jag tror att det blir bra. Jag kommer sätta på lite annan bas nu då. Och det är bara concealer lite under ögonen. Och då kommer jag att använda Huda Beauty's The Overachiever Concealer. Jag kommer sätta concealern då med Loose Setting Powder i färgen Vanilla ifrån Anastasia Beverly Hills. Jag kommer bronsa ansiktet med Wonder Powder i färgen Goopy. Och kontora lite med smog. Sen kommer jag nog ta ett rouge och en highlighter också. Men det har jag inte plockat fram någon än. Så jag gör det bara på ansiktet. Och sen så får ni se hur allting ser ut. Men som sagt, den är helt nertorkad mer eller mindre så här fort. Ja, jag skulle säga att den är helt nertorkad så jag tror inte att jag behöver. Jag kommer inte sätta själva foundationen eller någonting. Så, nu har jag tagit på mig allt annat smink. Och jag tänkte bara liksom säga också att jag använder på läpparna. Det är någonting som jag har använt väldigt, väldigt mycket på senaste. Det är läpppennan Nude Beauty från Makeup Store och deras Enchanted Lip Gloss. Och det här är de här läppglansen ni vet som jag pratat om. Som har en liten lampa i sig, jag vet inte om ni ser. Men det är det i alla fall. Och jag lever för den här kombinationen. Jag har använt den så mycket och ni brukar fråga. So that's what I'm wearing. Så, om vi ska prata lite mer om foundationen då. Klockan är, vi kör starttiden på den här från klockan 11 där jag började. Så att vi får en jämn och bra tid. Jag har alltså applicerat allting annat nu. Jag har inte lagt mycket puder överhuvudtaget. Så första intryck på foundationen då. Nu ska jag ta min lilla spegel. Första intrycket är väldigt bra. Den sitter väldigt, väldigt fint. Det är en väldigt högtäckande foundation. Så jag förstår att det inte är för alla. Den är ganska matt. Eller den är väldigt matt. Men jag har ju använt till exempel Goopy-pudret. Som är ett lystergivande liksom bronzer. Eller det är ett puder egentligen. Men som jag använder som bronzer. Och den har mycket lyster och så. Så jag har ändå ganska mycket lyster i det. Mycket highlighter och så. Men alltså den sitter jättefint. Den har lagt sig jättelite redan. Jag hade kanske behövt sätta den här. I mina fina linjer. Men nu får det vara. Nu får vi se hur det känns. I pannan har den inte hunnit lägga sig speciellt mycket. Vilket de flesta foundations brukar göra. Så vi kör en första check-in. Nu kommer jag bara vara hemma en liten stund. Jag ska börja jobba vid klockan 1. Så att jag tänker att jag gör en
snabb check-in innan jag åker där vid 12:30. Då ska jag ha käkat lite och sådär. Bara. Och sen så får ni check-in igen efter jobbet. Det är ju tyvärr så när jag jobbar länge. Men första intrycket på Bounce är mycket, mycket lovande. I'm much excited. Den här färgen är inte 100% perfekt. Men den är väldigt, väldigt bra. Det är en väldigt bra färgmatch ändå, det måste jag säga. Så, jag återkommer alltså vid klockan, om en liten stund innan jag åker till jobbet. Först kanske ni vill ha en liten, vill ni ha en närbild ordentligt? Jag kom på att veta att jag är dålig på att göra såna här videor nu för tiden, det är sällan jag gör dem. Men så här ser alltså huden ut väldigt nära. Lite kaka runt munnen, men jag har som sagt varit extremt torr eftersom mina eksem har blossat upp. Har inte lagt sig så mycket. Nej men alltså, den känns väldigt bra på huden också. Den är verkligen weightless. Jag känner inte att jag har massa smink på mig i ansiktet. I like it. Så, nu återkommer jag igen om en liten stund. Jag har inte haft den på mig superlänge än. Men jag tänkte i alla fall att jag checkar. Jag har käkat så nu. Klockan är strax 12:30. Jag ska börja röra mig mot jobbet. Så här ser den alltså ut. Jag har inte ändrat sig någonting egentligen. Känner mig inget torrare, inget stramare förutom att munnen ser annorlunda då. För att jag har ätit. Så jag får återkomma efter att jag varit på jobbet och det blir som sagt runt kanske 18:30-19. Så får ni se lite hur det ser ut då i alla fall. Jag står inne på jobbet nu, klockan är 16:45 när som helst. Och jag tänkte att jag skulle göra en liten check-in så här på jobbet för att jag hade några minuter nu. Basen ser helt fantastisk ut på alla sätt och vis. Jag har inga, vad ska vi säga, jag har inte skattat av någonstans. Kanske lite runt näsan, men jag har fräst mig några gånger. Jag är lite oljig på näsan. Men det har också varit väldigt, väldigt varmt. Allting annat ser jättefint ut på alla sätt och vis. Jag har inte skaffat av någonstans som sagt. Teckningen är fin, färgen var verkligen fantastiskt fin. Och jag gillar det verkligen supermycket. Så hittills så ser foundationen jättebra ut. Vad har jag haft den här på mig nu då? 11, då blir det typ 5, snart 6 timmar. Och som sagt, jag tycker att det ser jättebra ut. Inga konstigheter alls. Det var bara en kort check-in. Vi syns igen när jag kommit hem och käkat och så. Nu är klockan 18:30. Jag har varit på jobbet hela dagen. Jag tror att ni har fått en update när jag var på jobbet. Men jag är inte riktigt säker på om den följde med. Men nu har jag i alla fall haft på mig sminket då i 7,5 timme ungefär. Allting ser bra. Jag ska ta min lilla spegel. Allting ser väldigt bra ut. Jag har lite olja på näsan. Men inte någonting sådär. Alltså inget mycket. Jag tycker också att det kanske har blivit lite, alltså framförallt så tror jag att jag har blivit ganska varm. Alltså jag står ju och sminkar hela dagarna så att jag tror det. Läppen är ju det vackraste jag haft verkligen. Lite separation runt näsan, men jag har som sagt som vi pratade om varit lite förkyld, jag har snytit mig några gånger och så. Men överlag så ser det inte bad ut. I like it, quite good. Jag kommer upp i några timmar till när jag tvättar av det här förhoppningsvis och då kör vi lite wrap up på hur det blir. Så, sista recapen. Klockan är 8. Vi recenserar alltså, det vet ni vid det här laget, Beauty Base Bounce Foundation. Okej, för det första vill jag säga att det här är en jättefin foundation. Den har som sagt släppt lite grann runt min näsa. Jag skyller lite på att jag har varit förkyld och snyter mig lite grann. Men överlag så ser den fantastisk ut. Jag tycker att den är, Fredrik sa också det innan att jag är lite oljig typ eller vad man ska säga på pannan. Men jag tror ärligt talat det är för att jag har svettats en del. Vet du, jag har burit saker, jag har sminkat hela dagen etc etc på jobbet. Så jag tror snarare att det är det. Men lite svårt att avgöra. Släppt lite grann på hakan. Det är lite röd här. Och det är väl säkert för att jag har gjort så. Jag har också haft halsduk på mig både till jobbet och hem från jobbet. Så det kan vara en sån grej med att det liksom har rubbat upp lite. Den har inte oxiderat någonting, jag gjorde ett oxideringstest förut, tyvärr så kom inte det med på video. Men den har inte oxiderat någonting, den har inte lagt sig i mina fina linjer trots att jag inte satte den bra, ingenting sånt. Utan överlag så har den suttit väldigt väldigt bra, så är jag imponerad definitivt. Det här är definitivt en foundation som jag kommer tycka om och använda mer. Och jag gillar faktiskt den här delen, alltså det måste jag säga att jag gör. Jag gillar också att det finns ett lås och så. Nej, men jag tycker att det är en väldigt välkomponerad foundation. Den är ganska ny men är den värd sin prislapp, definitivt. Den har en hög täckning, den är inte super. Matten känns inte alls på huden. Och den känns fantastiskt jäkla bra faktiskt. Så, jag rekommenderar den verkligen. Men tack för att ni tittade på den här videon. Jag vet att det är lite sådär med foundation video. Vill ni ha fler, är det några speciella foundations i så fall som ni är sugna på att jag ska göra ett wear test och testa, så skriv det ner i kommentarsfältet. Lämna gärna en kommentar oavsett, så hjälper det mig immensely. Tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Ha en fantastisk dag och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!